2025 var året då världsekonomin skulle betala priset för tullar och dyster handel. Så blev det inte. Det blev ett starkt år. Många hade fel. Med mig för att diskutera detta och inte minst synen på 2026 som ligger framför oss har vi vår vän och vår börsoptimist Jonas Thulin, kapitalförvaltningschef på AP3. Kul att ha dig här. Kul att vara här. Hur har det gått för AP3 om vi börjar där det här året? Vi kämpar på. Precis som vi kommenterade i halvårsrapporten så är det vissa av våra tillgångsklasser så det går väldigt bra och andra som kämpar på. Men överlag så når vi det avkastningsmål vi ska nå med råge. Du brukar vara känd som en optimist, eller jag brukar presentera dig som en optimist i alla fall. Jag vet att du själv... Jag ser mig mer som en datarealist. Ja, så säger alla. Men om jag tänkte vi ska prata lite mer om 2026 snart, men din allmänna magkänsla framåt? Ja, det som jag tycker är lite obehagligt nu, som vi pratade om lite innan kameran gick på, det är ju det att många var väldigt negativa för 2025, så var inte vi. Nu har man skjutit över och är väldigt positiv för 2026. Och det kan väl någonting få en att börja fundera lite grann på de problemen, de ringarna på vattnet man sätter igång när man inför de här tullarna och vi har ett mellanårsval i USA. De kommer ju fortsätta att verka och det kommer fortfarande vara så att vår tes har varit att det kommer bli väldigt stor diskrepans mellan ekonomier och börser. Och det tycker man fortfarande ser. Vi har vissa öppna ekonomier, kanske till exempel i Sverige, som har haft det väldigt tufft, bland annat på grund av tullarna. Och andra ekonomier är betydligt mer stängda men som tar priset, typ USA som ju trummar på med en god tillväxt, till och med ökande tillväxt. Så det blir väldigt fragmenterat och där någonstans ska kapitalmarknaden då hitta rätt och prisa det här, både det kortsiktiga men kanske också lite mer långsiktiga. Så det gör mig mer vaksam inför 2026 än vad inför 2024 och 2025. Väldigt intressant tycker jag. Innan vi går vidare, vi har skrivit en del på EFN om ert innehav i Hacksaw. Det är ett bettingbolag lite ifrågasatt. Jag tror ni ägde en stor position och minskade den sen. Kan du dela några tankar om det? Nej, egentligen inte. Vi kommenterar inte enskilda innehav på det sättet. Men det viktiga här det är att vi följer precis de principer och guidelines som AP3 ska följa i den här frågan. Och så har vi gjort även i det här fallet. Några anekdoter då ifrån ditt år. Du har ätit lunch bland annat med Jamie Dimon. Har du några slutsatser att dela därifrån? Han har varit ganska Europakritisk på sistone. Färgstark herre. Ja. som det vacklar lite kanske om man ska ställa upp i presidentvalet eller inte 2028. Men det är intressant, det är precis som du är inne på. Och det tycker jag var precis i Washington förra veckan. Och just det här tänket. Hur vill USA positionera sig i världsekonomin? Vad är man hittar på nu med stablecoin och alltihopa? Och Europa svarar på det här, ska egentligen riva upp all lagstiftning kring finansmarknaden nästa år för att kunna hantera det här. Och sen har vi då Japan och Kina som kör sina race. Så att det är en stor dynamik. Det som jag slås lite av, det är hur unisont man ser på det här, både republikaner och demokrater. Om vi hoppar över liksom dagliga pajkastningar lite grann och tittar på men vad är det man vill åstadkomma? Hur ser de att finansmarknaden ska fungera 2030-2040? Då har de en väldigt samsyn tänk kring det här. Och det är ju precis det som Jamie Dimon också uttryck för. USA går först och han vill att USA ska gå först. Och där någonstans måste Europa då hitta på, men hur ska vi svara på det här? Hur ska vi positionera oss i det här? Och där tycker jag Europa ofta får lite kritik för att man är lite trögrörlig och saktfärdig. Men det senaste som jag ändå tycker var positivt här, det är ju att Europa har visat sig väldigt snabba när det gäller just stablecoin och hur man anammar det nya. Eller i Sverige då, e-kronan om vi slänger in det. Så det där tycker jag faktiskt är ganska, för en gångs skull, positivt ut. Men kängorna som kommer, de här påtvingade valen, vems sida står man på? Det är ju väldigt tydligt att det är så Trump vill ha det lite grann. Och det är ju den verkligheten man får acceptera i någon bemärkelse. Innebär det att den politiska risken ökar när vi går in i 2026 eller är fortsatt hög i 2026 och vilken marknadspåverkan får det i så fall? Ja, den politiska risken kom ju som en kanonkula inför Liberation Day. Sen så det som har varit signifikant för resten av året, det är ju hur snabbt den har avtagit och nästan helt försvunnit. Nu ska man vara väldigt noga här med politisk risk, så kan man ju som människa uppleva en sak, som samhällsdebattör och någonting annat, men ur kapitalmarknadens naiva, smala sugrörssynsätt på världen så är det ändå så att så som man prisar och bedömer politisk risk så har den helt kollapsat, även geopolitisk risk. Så ofta när man hör uttryckt som jag uppfattar kring oro och osäkerheter, det må säkert vara, men man ska inte tro att man kan tjäna pengar på det i marknaden. Och det är en stor diskrepans.
Och där ser vi faktiskt fram till mellanårsvalet att den här unisona sättet som USA ser på de större frågorna kommer ligga kvar. Och då tänker jag kring immigration, jag tänker kring stablecoin och finansierat regelverk och tullar exempelvis. Där kommer det vara ganska tyst inför mellanårsvalet. Och sen blir det individpajkastning istället som avgör hela. Sen att Demokraterna ska vinna representanthuset är väl i stort sett klart, givet vilka stora som är uppe för omval. Gör det så mycket ur ett marknadsperspektiv då? Det är väl den cykel vi är vana vid? Ja, och exakt. Och alla vet att andra året är en presidentsvalår med 1, 2, 3, 4. Andra året är det svagaste året. Det är det mest volatila året, förutom slutet på år 4. Och det ska ju vara rent börsavkastningsmässigt. Det är i stort sett stå och stampa. Och jag tycker det är lite intressant. Och där kan man tänka sig, ja men givet hur världen ser ut idag då. Om Demokraterna nu vinner representanthuset så kanske det till och med är positivt. För att få någon typ av balans. Man tar över alla kommissioner och man håller i ordförandeklubban. Och man kan börja liksom bromsa lite grann med att starta utredningar och subpoena folk och alltihopa. Vilket jag tror faktiskt marknaden ska kunna se ganska positivt. Givet att de storpolitiska frågorna, de ligger fast. Sen är det ju andra saker som jag tror kommer störa marknaden 2026. Vi har exempelvis oberoendet av Fed. Den frågan är ju på intet sätt löst. Och där är det ganska mycket som talar för att det finns en viss acceptans för det som Trump vill genomföra, och då pratar jag inte om att han vill genomföra ta bort självständigheten från Fed, utan däremot kontrollera att de som utser Fed-presidenterna, det är 12 regioner, att de faktiskt bor i regionen de ska representera i Fed i 3 år innan de får bli Fed-presidenter. Idag kan du göra karriärväg via New York och Washington, så representerar Atlanta, men du bor inte där och har aldrig bott där. Och det är väl kanske inte helt orimligt att ska man representera de företagen att du har någon typ av anknytning till dem. Så det gör att man får då viss bipartisan klang kring det här. Sen, och då får du upp regionalt förankrade ledamöter är mer ofta republikanskt lutande? Nej, utan det handlar egentligen om att, och det är det som blir det negativa i det här som man då kan uppfatta som, ja, men det låter väl ganska rationellt, det är ju det att man får inte heller glömma att man gör ju det här för att man vill bli av med allihopa, för att kunna helt enkelt sätta dit nya Fed-ledamöter för att genomföra den politiken Trump vill ha, och då är man inne i den här självständighetscykeln. Men man får inte heller glömma att det finns 6 republikanska senatorer som är starkt emot det här. Så det finns inte majoritet i senaten för att genomföra någonting. Och det vi nu inser är att nu måste man börja fokusera på de här 6 individerna och se, börjar de vackla, börjar de svänga. Och det blir liksom nyckeln kring Fed Independence eller inte. Som ju självklart i grund och botten är extremt negativt om man skulle få en helt politiskt driven räntepolitik. Vi har ju lite tryck uppåt på en amerikansk 10-årig statslåneränta just nu. Det har skapat en del rubriker här. Jag tror att det kanske är mer skuldrelaterat än Fed-oberoende relaterat. Det känns som att vi ändå pratat om det här hela året utan att marknaden verkligen har sparkat bakut. Nej, och tittar på term premium i USA så är den ner i år. Vilket gör att den långsiktiga skulden, eller oron för skuld, är ju inte i marknaden inprisad. Sen kan man tycka att det är helt fel, och det kan mycket väl vara fel på 5, 6, 10, 20, 30 år. Vårt problem är att vi måste hantera prisrörelserna som här och nu. Vi har klivit av positioner för räntan ner, exempelvis i USA, just när det kom, och det har föranletts av att vi ser att optioner trycker helt enkelt spoträntan uppåt. Om man tittar på 2, 5 och 10, den kurvaturen i optioner. Så än så länge är det ganska liksom, straightforward. Sen så kommer andra saker in och gör bilden ännu mer komplex. Vi vet ju att exempelvis som jag nämnde tidigare, stablecoin är på sin framfart. Regleringarna kring stablecoin ska komma här nu innan jul eller början av januari. Blir det som många tror, ja då kommer det bli ett extremt tryck i korta ändan på köptryck. Då får vi brantare kurvor och vi tar pengar från långa ändan in i korta ändan. Så det är en hel del industridynamik ovanpå då skuldoro. För skuldoron är ju där, och att USA måste betala högre räntor framgent, det är ju helt klart. Så det är många kockar i den soppan som gör att vi drar öronen åt oss kring just rena ränteexponeringar för tillfället. Du berättade innan vi drog igång scenen att du har träffat väldigt många pensionsförvaltare från allt från Japan till Storbritannien, Australien och Nya Zeeland. Finns det någon gemensam slutsats att dra av det här förvaltarkollektivet, och delar de din
tolkar det som en USA-skepsis i alla fall på räntesidan. Ja, det är många som har diverse problem, ska jag säga. Många större pensionsförvaltare har fått problem med det kanske det grundläggande, alltså vad är avkastningen? Är avkastningen tillräckligt hög för att vi ska, i vårt fall AP3 och de andra AP-fondernas fall, förutom AP7, liksom, kan vi garantera folkpensionen? Och där är vissa länder, Sydkorea, Japan och andra, som har börjat få problem för att avkastningen helt enkelt inte är tillräckligt hög. Och då tittar de gärna på hela AP-fondskollektivet som ju driver en väldigt god totalavkastning, på vad kan vi lära här. Så vi har ju massa intressanta dialoger och utbud just nu på men hur har AP-fondsystemet byggts upp, vilket är politikernas förtjänst och pensionsgruppen. Men sen också hur jobbar vi med tillgångsallokering. Vi tillämpar ju sån här total portfolio approach exempelvis. Hur får man till det rent matematiskt så du kan räkna på hela portföljen när du gör en liten enskild affär exempelvis. Till liksom hur mycket aktiv förvaltning ska man ha nu. Vi har ju flyttat in det till internt de senaste under flera år. Och det visar sig vara väldigt lyckosamt. Och det blir väldigt billigt också. Så det finns massa intressanta frågestunder på vad kan de lära av oss? Det vi kan lära av dem, för det finns ju alltid saker att lära av dem, det är ju hur man kanske i högre grad utnyttjar sin balansräkning och gör mer strukturella affärer för att man är så högt rankade som stat då. Jag vill veta om du tar mer, mindre eller lika mycket risk när du går in i 26 som 25. Det lät ju som att du hade vissa reservationer i början av vårt samtal. Ja, jag tror att 2025 visar sig vara ett ganska dynamiskt år med tanke på Liberation Day och den återhämtning som sen skedde. Men ändå ett starkt. Ett starkt år, absolut. Ett historiskt sett helt normalt år, 10-20% på amerikansk börs. På S&P. Känns inte som ett normalt år, men så har det varit. Nej, jag vet. Det är ju, och jag tror att nästa år kommer bli en ännu större ångvält. Man kan säga att torktumlare som man får sätta sig. Jag tror det kommer bli snabbare och tvära kast. Jag tror att det här Fed Independence, mellanårsvalet, vi har ju alltid en geopolitisk bakgrund. Den kan ju komma upp som en obehaglig överraskning då man måste snabbt bedöma om marknaden är med och prisar eller inte. Så jag tror att det kommer bli ett större och svängigare år än 2025. För 2025 i backspegeln ser ju ganska nästan halvtråkigt ut, eller lite modest ut. Det har det inte varit, för jag minns. Ja, framförallt om man beror på hur man kom vid Liberation Day. Det var det stora avgörandet och vi gick ifrån en Europaövervikt in i en USA-övervikt just runt Liberation Day och det var väl ett av de här lyckosamma kasten man skulle gjort i år. Jag tror att det kommer fler sådana nästa år. Och sen tror jag också att vi jobbar ju inte så mycket med regionaluppdelning, utan jag tror att man måste in på enskilda bolag mycket mer än att det kanske inte handlar om Europa, USA eller Europa, Sydamerika, utan det handlar kanske om enskilda bolag i de olika länderna, vilka som kan få åkfart eller inte. Du är inte så pigg på att prata om enskilda bolag här i studion, vet jag. Har du någon sektor eller någonting du tittar på lite extra? Ja, det vi tittar på för tillfället är ju healthcare-sektorn som jag tittar på. Men det är ju lite grann av att vi går in mot slutet av året. Den har poppat upp som en vinnare. Och det är, vad vi mer funderar på, den här typen av teman och faktorer som kommer. Och nu ska vi komma ihåg, nu pratar vi inte form av French-faktorer utan vi pratar hundratals olika faktorer. Jag tror det kommer driva börsen mycket mer och det tycker jag är nästan ett systemskifte. Att vi går ifrån regioner och länder och kanske inte ner på enskilda aktier som huvudinvesteringstema än. Jag tror att man kanske hamnar där. Men då har vi hamnat på den här mellannivån att nu pratar vi snabba faktorer, snabba korgar. Och det finns ju 10 000 bolag på global börs och det kanske finns 1 miljon ETFer som bara fångar de 10 000 bolagen. Så vi skär marknaden i så många konstellationer och grupperingar just nu. Och de slagen med de här grupperingarna driver och påverkar vår portfölj. Absolut under det här året. Någonting vi analyserat och sett att det här går snabbare än vi gjorde historiskt. Och det blir också lite mera svart eller vitt. Man tjänar inte så mycket på att ha is i magen och stå vid sidan av, utan antingen är man mer här eller inte. Och det tror jag kommer öka 2026. Så det blir mer under ytan, mer volatilitet helt enkelt. Vi har ett par bilder med oss. En handlar om världens handel. Jag inledde med att många, med mig själv inberäknat, trodde att den skulle ta mycket stryk i år. Kort reflektion till att det inte blev så. Ja, vi har ju lyxen då att inte behöva gå ut och göra en prognos eller tycka och tro någonting. Så vår tes under det här året har varit att vi kommer följa data. Och vad vi kan se här under vår indikator som är en helfärgad här mot global handel som är en streckade,
det är ju det att global handel har ju haft en ganska gott år. Jag tittar på IMFs BNP-prognoser i reala termer år på år, så kommer det här 2025 vara ett starkare år, 2024, 2026 bedöms vara starkare både 2025 och 2024. Och där var vi inte i prognosvärlden i början av året, men det är ingen kritik vi har på något sätt, för jag prognoser är extremt svårt. Vi har ju lite grann lyxen av att låt oss följa faktiskt data och så agerar vi på den. Och jag tror att det är så många på köpsidan, på framförallt större institutionella spelare, har valt att spela det året. Det har varit väldigt svårt att hitta en större institutionell spelare som har varit vad ska man säga, för liksom outright negativ på grund av tarifferna, utan man har haft is i magen och sagt att låt oss se vad som faktiskt händer. Men de är väl aldrig negativa? De är väl sällan negativa, känns det som, de stora institutionerna till börsen. Vi tittar på... Jo, det tycker jag nog. Mellan fyra väggar så kan de nog vara absolut oroade och stressade. Men jag tror att styrkan i år, och jag tror att många har insett, det är väl det att tariffer, och det kan ju bli negativt 2026, 2027. Det kan ju alltid komma, liksom, ringarna i vattnet är ju fortfarande där efter man har infört de här tarifferna. Men jag tror att vad många insåg i år var att man måste kanske bli lite aktivare i sina val av regioner eller enskilda aktier. Man måste in i varje aktie och förstå, men hur ser supply-ledet ut för det här bolaget? Har de löst det här eller har de inte löst det här? Och sen har vissa sektorer som man trodde skulle bli extremt drabbade, och det var en tes jag tror jag presenterade här på EFN under våren, där Kina då svarar med att de sänker exportpriserna med lika mycket som tullarna går upp, och helt enkelt och sen skickar de ut finansiella medel för att täppa igen det hela. Ja, då är den sektorn fri. De är ju frikort lite grann, kortsiktigt i alla fall. Och det är där börsen har agerat väldigt mycket. Med att titta på det här ekonomteorin, att man lär sig på en ekonomkandidatexamen med 2 slutna ekonomier och så inför man tullarna, så är det klart negativt för bägge parter. Men så fungerar inte riktigt världen i ett aktieperspektiv. Det leder oss in på nästa bild som är en lågkonjunktursindikator. Den handlar om USA. Du får resonera fritt kring vad vi ser. Du kanske får förklara vad vi tittar på här. Ja, de heldragna banden här är ju där jag har recession i USA. Och den tidsserien som fluktuerar lite mer, det är vår modell för att mäta recessionsrisken i USA. Och jag tycker intressant här, det är ju att vi egentligen hade haft en större recessionsrisk. Nu ska man komma ihåg att ekonomkonsensus såg recession 2023. Vilket ju uteblev. Vi kommer ju aldrig över 20% sannolikhet för det. Vi måste upp till det dubbla innan vi ens börja räkna på att börsen ska ta det på allvar. Och nu i år har vi legat extremt lågt. Sen är det återigen, får man ödmjuk för att det här kan ju flyga upp. Men det går inte så fort i de här mätningarna. Och just nu under det här året ska vi komma ihåg det att ur ett recessionsperspektiv så har vi liksom inte sett att tarifferna eller någonting annat heller för den delen. Har du några reflektioner kring varför? Vi hade fel 2023, men det är ändå ett konststycke att undvika en recession under så lång tid. Precis, jag gjorde faktiskt en bild på det där som du har i din mejl om inte annat. De man just mäter, för historiskt fram till 2016 så var alltid marknaden mer stressad av recessioner än ekonomkonsensus. Man kan mäta bägge de här två, det var bara enkelt tidsserie matematik. Och det är ju i sakens natur. Marknaden ska ju vara stressad och testa och prisa saker och måste hela tiden vara lite oroad. Och ekonomkonsensus på den tiden så att säga ansågs att det släpper alltid efter och idéer. Och sen så kom Brexit och Trump och lite andra saker och så har det liksom blivit ombytta roller. Så ekonomkonsensus är därefter konstant mer negativ och oroad medan marknaden hela tiden är betydligt mer lugn. Och jag säger inte att den ena har mer rätt eller fel än den andra. Jag tycker bara det kastet är extremt intressant ur kanske om man fortfarande på universitetet kanske det är intressant att gräva och skriva en avhandling i. Men hur kommer det sig att vi har hamnat i någon typ av perma-bears bland ekonomer? Men marknaden är inte där. Och marknaden, så länge statistiken inte ger ekonomerna rätt så får ju marknaden mer och mer uppblåst självförtroende, kanske man kan kalla det för till och med, på att vi har koll på det här bättre än ekonomerna. Och det tycker jag vi kanske är en liten fara i sig och drar ett helt skrå över kammen på det sättet. Lite på samma bord då, dagens sista bild. Jag får lägga ut den bilden du nämnde som jag inte förberett på X. Men jag har en bild på inflationsförväntningar som jag tycker är relevant eftersom vi inte bara trodde på dämpad världshandel. Vi trodde också på inflationstryck utifrån tullarna förstås. Här ser vi en rad olika... Lite försiktig när du säger vi där tycker jag. Det var ju inte... Alla utom du. Nej, jag tror ganska många. Vad vi tittar bara på en rad inflationsförväntningar. Inte ge någon annan mer vikt eller någonting annat. Så har vi bara tagit upp det. Vad prisar marknaden på? Och så har jag tagit det här är egentligen de viktigaste inflationsförväntningsbilderna man kan ha.
för att visa då varför det är så att räntemarknaden inte har sett en varaktig inflation och term premium och varken skulden eller tarifferna. Ja, inflationsförväntningarna har inte stigit. Sen har vi en datapunkt här som man själv ser med ögonen, att det är ju någon som drar iväg här, och det är University of Michigan. Och den här diskuterade vi nu i USA ganska djupt på hur kommer det sig, och de har ju väldigt berömt ändrat metodiken från 1.1.2025. De har ändrat samplingen, de har ändrat vikten av frågor. Så frågan är om det är en rättvis bild, eller så är de, till skillnad mot de andra, helt rätt. Det beror på vem man frågar. Snittet av allt det här, när jag ändå tittar också på vad marknaden har prisat, är ju att nej, tarifferna har än så länge inte lett till stigande inflationsförväntningar. Framförallt inte på ett sätt som marknaden skulle bry sig om det. Och det tycker jag är återigen, kanske, nu är jag egen kärn när jag säger det, men jag är en datanörd. Jag tror att det finns en styrka i att hela tiden få tillbaka på data och inte lyssna så mycket på vad andra tycker och tänker. För att någonstans kommer marknaden till syvende och sist alltid handla på det man ser som facit, och det är någonstans data. Sen ska man vara beredd för att det här kan ju flyga i fart igen då, men det har hänt med andra saker. Nu har vi exempelvis Bloomberg som tar just den där University of Michigan och delar upp den på partitillhörighet. Så tycker man olika om prisutveckling. Och Extremt olika. Och den samplingen ändrade man ju i början av året. Så man översamplar helt enkelt, nu ska man ju vara försiktig vad man säger för några ord, man översamplar en viss kategori människor som ofta brukar luta åt demokratiska hållet. Där är man helt öppen med, och man har skrivit om det här och publicerat det här. Men det får tidssidan ser lite konstiga ut. Vilket är ganska intressant. För förut var ju University of Michigan lite marknadsdrivande. Det är den ju inte längre. Så man har ju tappat marknaden där någonstans. Jag ska tyvärr upplysa att tidsserien för vår sändning också börjar bli lite ansträngd. Men jag tar med mig att nästa år mycket väl kan bli en ännu värre torktumlare på börs och marknad. Men ändå en positiv grundsyn. Är det en rimlig sammanfattning? Absolut, tills vi ser data komma in negativt helt enkelt. Vi har några skälvande handelsdagar kvar på 2025. Tror du på tomten i form av en slutspurt på börs och marknad? Ja, det här tomterallet är ju en stark säsongsvariation. Jag tror att det man ska vara beredd på om man ger sig i kast med det här tomterallet är ju att ha ett öga på likviditeten. Likviditeten brukar komma upp som en elak gubbe i lådan mot slutet av året. Och när marknaden börjar titta på likviditeten, den tror jag man ska vara försiktig med att tajma, och det jobbar vi med just för tillfället. Stort tack för att du kom hit, Jonas Thulin. Väldigt roligt att ha dig i studion. Och lycka till 2026. Tack detsamma. God jul.